Hej gott folk! Nu vill jag prata om kvalitet av vårt liv. Kvalitet av vårt liv beror på kvalitet av våra känslor. Och nu tänker du, vad tänker jag? Hur menar jag att kvalitet av vårt liv beror på kvalitet av våra känslor? Om vi säger hypotetiskt att om du har 1 biljon dollar på ditt konto, du har ju fantastiska barn och familj, fru eller din man eller pojkvän, flickvän, det som du har, och ändå är du hela tiden orolig eller har stressigt och mår dåligt. Du är orolig för något, så då är det ditt liv är inte egentligen kvalitet av ditt liv, oavsett alla de andra parametrar är inte bra. Så oavsett hur bra du har runt omkring, om du känner att du mår inte bra då, eller då är du inte bra. Så hur hanterar man sina känslor och hur mår man bättre? Ja, men såklart egentligen nästa gång när du känner dig orolig eller på något sätt du är missnöjd, då får du ställa enkel fråga till dig själv och fråga dig själv: hur skulle det bli om det är opposite, om jag känner opposite, om du är inte glad, om jag blir glad? Hur skulle det kännas? Och hjärnan kommer automatiskt att börja känna glädje. Så dina tankar kan styra dina känslor oavsett av situation, och då blir kvalitet av ditt liv betydligt bättre. Händelser i sig, de är varken bra eller dåliga, det är vi som ger dem betydelse. Sen för en person är en och samma händelse egentligen, någon kan se det som väldigt dåligt och svårt, en annan person ser det som totalt neutral, har ingen betydelse. Och då på så sätt kan vi bli egentligen, om vi förstår detta, bli mästare av våra tankar och våra känslor. Så återigen, nästa gång när du känner dig orolig för något, stanna och sen ställ den fråga: hur skulle det bli om jag känner opposite, om jag känner mig avslappnad, om jag känner mig lugn istället för stressad, istället för att bry och orolig, om jag känner mig relaxad och lugn? Och vad händer egentligen? Du mår mycket bättre. Gör du det oftare i ditt liv, då blir du mästare av dina tankar och dina känslor. Du blir mycket bättre och ditt liv kommer också att ändras successivt till bättre och bättre. Ja, det var det egentligen som jag vill säga egentligen. Kvalitet av ditt liv beror av dina känslor. Tack så mycket. Ha en fin dag. Tack och hej.